Men ni spelar Sila. Ja, men Och det det är är jag. inte Men det är bara match. för att de sitter hårt på mig nu. Då måste jag. Måste jag hitta lite luckor. Dun, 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 dun. Ja. Tänd ett ljus och låt det brinna. Låt inte postscorers försvinna. Okej, Dennis, det är rebound. Det var nog deras första rebound under matchen. Damn. Do you wear short skirts? I wear t-shirts. Left wing. Left wing. I'm on the bleachers. Ooh. Oh my. Looking for, I've been here the whole time. Ba ba boom. Ah. Hoppa tidigt. Han är stor. Big. The ja, bigger. Mitten. The bigger the are, the bigger they are. Nämen, nämen, nämen! Bra! Ah! Sheesh. Åh, jag vet ju att den kommer, att jag inte får stila nu. Helvete. Nice, den kan. Fudgeman. Ah, fuck. Det där blev... Nice. Det är inte något Fudgeman. No, it was not. Looking for, have been here the whole time. If you can see the one who understands. Jag tror typ jag kan släppa. Ja, det tror jag med, Dennis. Han sköt ju den inte. Så han hade en öppen tröja. Oh my. That's gonna be a clip, I know it. Nej, Johan. Du kan lika gärna ladda upp den på YouTube nu. Men bro, hur kommer han så långt bort? Space creator. Han har ju en step back. Ja, men jag springer ju inte in på den längre. Oh, nej, så släpper jag för tidigt, jävla hora. Eww! Aj. Eww!